Hej, vi ska ge våra tips för er som börjar i högstadiet. Jag är Sebastian. Jag är Alexander. Och jag är Benjamin. Och vi går på nian. Och jag går på åttan. Och här är mina tips. Det är att vara själva, lek inte något som ni inte. För det blir inte något, det blir bara shit. Så mycket är själva som det går. Sen ladda ner Wilma-appen, den hjälper jättemycket. Wilma! Wilma! Hej! Wilma! Vad gör han? Wilma, vart är du? Vi får se. Wilma! Letar efter någon? Jo, efter Wilma. Jag har hört att hon vet allting. Jag har hört. Du talar om den där Wilma-appen. Va? Är det sån? Ja. Aha. Jag ser. Du kan se allt härifrån. Oj. Det är jag. Så du ser allt här provvästen och du ser allt härifrån. Ah, så jag trodde det var en person. Nej, det är appen. Ah, okej. Okay. Ja. Vad bra. Tack. Du ska ladda den. Ja. Ja. Men lita ändå inte alltid på den. Skriv ner läxorna. För att den kan ha fel och den har det ganska ofta. Va? Hej, vart är du på väg? Jag får hem. Nej, men vi har lektion nu. Oh, nej, vi slutar vid ett. Perioden har bytt nu. Är den så? Ja. Du måste gå på lektion nu. Ja, men då får vi då. Ja. Läsordningen går i perioder. Vi har fem perioder per läsår. Liksom på hösten och vårterminen tillsammans är det fem perioder. Och de byter dem. Och sen lärer vilka ämnen som är i vilka klassrum. Jag är i mossa nu. Va? Du har ju alla jumpakläder. Nej, men du har tittat fel. Jag måste lära dig schema ordentligt. Herregud, jag får föra den här tillbaka. Kom här tyst. Se vad jag kan. Och mina tips är att man ska vara social och lära sig känna sin klass. För att då är det mycket trevligare att vara i sin klass om man känner alla. Hej. Och man ska skaffa också ett rastgäng att vara med på rasterna som inte oftast är från sin egen klass. Niorna är inte så stora och farliga som de verkar, fast det kan verka så från början. Ja, men hej. Det är bra. Vi ser vad som finns i det här. Jo, gör ni. Vi ser nog hit, nu måste hon finnas något värde på. Du får inte, det där är inte snäll. Du får inte göra det. Sorry. Hur är det sådär? Att mobba är inte tufft och så här, så det är ganska onödigt, så man kan bara inte göra det. Yes, så mina av de fem tipsen, de liksom baserar sig lite mer på hur man klarar sig inför proverna. Vits, jag fick bara 8,5 i det här provet. Jag fick 7,5, men det var bättre än vad jag tänkt, så det gick helt bra. Vad fick du då? No, jag fick 5 minus, men liksom inte större nu så jättemycket. Jag blev godkänd och nu vet jag ändå vad jag ska läsa på till nästa gång. Så. Men det är bra. Och man ska vara aktiv på timmarna, så måste ni läsa mindre på proverna. Och skriv också egna anteckningar som ni kan läsa på det som ni tycker är viktigt. Och så ska ni inte heller vänja er via en lärare, för alla lärare har olika inlärningsmetoder. Och vissa skriver på Wilma och vissa gör det inte. Ska du skriva upp något? Inte man skriva upp något. No, men visst. Hur läser du annars till provet? Det var väl på tavlan när hon har skrivit färdigt. Men han skriver inte mycket på tavlan, han berättar mest. No, jag har nog bra hör så jag kommer ihåg det. No, om du nu är helt säker så. Ja. Så ska ni också läsa inför timmen alltid. Det som ni har gått igenom så läser du en gång till efter skolan. För då behöver du inte läsa lika mycket till proverna, för du brukar nog komma ihåg det. Vi ska på timmen, har du liksom någonting du tar med? Inte behöver några böcker, jag har allt huvud. Men vart skriver du dina anteckningar? Så här bara, skriver jag det viktigaste. Inte behöver något mer än det här ändå, nu klarar man sig. Okej. Mm. Och en positiv inställning är alltid bra för. Då får ni mycket covering och man ska vara social. Ja, alltså, hur gick ni sen det där teoriprovet? Ja, det gick nog helt bra. Jag klarade det nog så. Vem gitarr är det där? Det är min. Varför du skaffa en gitarr? Ja, jag gick med i ett band här. Ett band? Lätt att det kom med ett band. Du helt ond. Jag vet, men det är helt roligt. Man bara kan spela sina covering och ha sådär roligt det. Kanske du lär dig spela något vettigt. Ja, och det är kul att vara med i någon grupp så här. Ja. Var social. Lösa sig nog allt. Det här var våra tips för högstadiet. Hoppas de hjälpte. Och lycka till.